Shit, vad härligt. Mm, fick man kramas lite också? Ja, det blir klart. Åh, gud. Så jag passar på där och går vägen runda med Elinor. Det kände jag att det behövde jag, för jag har inte snackat riktigt med henne så mycket. Men det känns jättebra. Det är det jag vill ju. Jag vill lära känna dem så att man inte begår sitt största misstag i livet. Välj om fel tjej. Det känns bra då, här på gården. Ja, men idag känns det ju inte så jättekul. Inte? Nej. Jag förstår. Det är lite kast. Det är jävligt kast faktiskt. Mm. Alltså jag har ju helt klart känslor för Johan och det... Man vill inte säga det till sig själv att man har det ju. För att det finns så mycket att förlora. Men det är helt klart helhjärtat på riktigt detta. Absolut. Saknar du mycket hemifrån, liksom staden och så här? Nu? Mm. Nej, absolut inte. Jag tänker inte ens på det. Gör du inte? Nej. Du kan passa in i sånt här liv ändå. Du anpassar dig lite ju. Ja, men jag gillar detta livet. Jag gillar dig ju. Mm. Så att... Är det sant? Ja. Det är en bra start du. Det är en jävligt bra start. Elinor känns så jäkla enkel egentligen och lätt och ledig och hon kan ju säkert anpassa sig till vad som helst egentligen, men hon är väldigt glad och hon utstrålar en gladhet. Alltså jag blir ofta så glad också när man är med henne ju. Det blir jag. Jag känner ju en dragningskraft till henne, det gör jag verkligen, för jag tycker hon är jävligt söt och läcker och sådär. Så Men hur känner du liksom ärligt talat alltså med Maj liksom? Det var hon, vad ska jag nu säga? Nej, men jag tycker vi har ju jäkligt vi har skitkul allihopa. Mm. Jag känner liksom en häftig, en härlig spänning mellan oss också. Det är det ju. Mm. Vi får sitta här och... Det känns bra, verkligen. Just det här med känslor, det tror han det är lite... känns som att han inte riktigt vet vad han ska säga. Men det kanske också är för att det är en sån här situation att han ska säga vad han tycker om tre tjejer samtidigt. Hade det bara varit en tjej som han hade dejtat eller så tror jag det varit lite lättare för honom. Jag har så jävla mycket snack om ålder och sånt nu på senaste dagen, jag pallar inte det. Ja, men eftersom jag är yngst så känner jag så här, liksom, jag vill inte försvara mig heller för att liksom... Jag har aldrig tyckt att det spelar någon så jävla stor roll. Men det hade, då hade han sagt, jag har inte tagit ett brev från början men jag tyckte det spelar stor roll. Det gör, tycker jag inte. Nej, men jag trivs jättebra med dig och jag trivs jättebra här med allting. Och, ja. Mm. Så du vet det liksom. Det är bra! Eller någon, hon gillar gärna att vara lite närmare. Och visa gärna vad hon tycker med närhet. Och det gillar jag ju. Jag vill ha det där. Vadå? Har jag korta armar där tycker du? Lite. Inte så mycket. Ja. Ja, man blir så jäkla glad av det. Jag blir jätteglad av det. Man kommer upp på morgonen. Man orkar ju hela dagen. Så det känns bra.